Lektion 1. Morgonhälsningar. God morgon. Har du förberett dig inför den kommande presentationen? Ja, jag har övat på mina bilder och förfinat mitt tal hela veckan. Det är fantastiskt. Jag vet hur mycket ansträngning du har lagt ner på det här, och det kommer att löna sig. Tack. Jag känner mig mer självsäker, men jag vill fortfarande se till att allt är perfekt. Jag förstår. Det är alltid bra att dubbelkolla ditt material och repetera din leverans. Ja. Jag vill engagera publiken och göra informationen minnesvärd. Jag tvivlar inte på att du kommer att göra det bra. Din passion för ämnet lyser igenom. Jag uppskattar ditt stöd. Det stärker verkligen mitt självförtroende. Låt oss fira efter din presentation, hur den går. Lektion 2. Historiska perspektiv. De ekologiska, sociala eller politiska rörelserna från det förflutna har format vår nutid på betydande sätt. Ja, det är fascinerande att se hur historiska händelser påverkar samtida frågor. Absolut. Den mest framstående av mina föregångare inledde sitt första tal om just detta ämne. Det är intressant. Det visar hur sammankopplade vårt förflutna och nutid verkligen är. Exakt. Att förstå historien kan ge värdefulla insikter om aktuella utmaningar. Ja. Jag tror att känna till våra rötter kan hjälpa oss att navigera i framtiden bättre. Låt oss utforska några exempel på hur dessa rörelser har påverkat det moderna samhället. Det låter som en bra idé. Jag ser fram emot att dyka djupare in i detta ämne. Jag kan inte vänta med att dela våra tankar och lära av varandra. Lektion 3. Naturutforskning. Säker. Vad sägs om att utforska en närliggande nationalpark? De har vackra stigar. Det låter som en perfekt plan. Jag älskar tanken på att vandra i naturen. Exakt. Den friska luften och den lugna miljön kan vara så föryngrande. Ja. Att vara omgiven av träd och vilda djur skapar en så fridfull atmosfär. Låt oss leta upp några spår som är lämpliga för våra färdighetsnivåer. Bra idé. Jag vill se till att vi väljer en väg som kommer att vara njutbar för oss båda. Absolut. Att vandra är alltid roligare när det inte är alltför utmanande. Jag ser fram emot att packa en picknick som vi kan njuta av på vägen. Det är en fantastisk idé. Det kommer att göra dagen ännu mer speciell. Lektion 4. Transportbekvämlighet. Busstationen ligger tvärs över gatan från tågstationen, vilket är ganska bekvämt. Det är jättebra. Det gör det så mycket lättare att resa runt i staden. Exakt. Vi kan enkelt byta från ett transportsätt till ett annat utan krångel. Ja. Det är perfekt för att planera dagsutflykter eller utforska närliggande attraktioner. Jag älskar hur tillgängligt allt blir med ett så bra setup. Absolut. Det sparar tid och energi, vilket gör att vi kan njuta av våra äventyr mer.
Låt oss se till att dra fördel av denna bekvämlighet under våra resor. Definitivt. Jag är exalterad över alla möjligheter detta öppnar upp för oss. Jag också. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Lektion 5. Öka självförtroendet. Du har rätt. Jag ska göra mitt bästa idag. Jag tvivlar inte på att du kommer att göra det bra. Din förberedelse kommer att lysa igenom. Tack. Det hjälper att höra det innan jag kliver in i rampljuset. Absolut. Kom bara ihåg att andas och ta dig tid medan du presenterar. Jag ska ha det i åtanke. Det är lätt att skynda sig när man är nervös. Ja. Fokusera på ditt budskap så kommer publiken att uppskatta din uppriktighet. Det är en bra poäng. Jag vill få kontakt med dem och göra mina poänger tydliga. Du kommer. Jag tror på din förmåga att engagera och inspirera dem. Jag uppskattar ditt stöd. Det gör stor skillnad. Lektion 6. Biluthyrning för bekvämlighet. Jag tror att det skulle vara bekvämare att hyra en bil så att vi enkelt kan utforska olika områden. Det låter som en bra plan. Att ha vårt eget fordon ger oss friheten att åka vart vi vill. Exakt. Vi behöver inte förlita oss på kollektivtrafik eller oroa oss för tidtabeller. Dessutom kommer det att tillåta oss att besöka de dolda pärlor som inte finns på de viktigaste turistvägarna. Ja. Jag är exalterad över möjligheterna som en hyrbil öppnar upp för oss. Låt oss titta på hyresalternativ och se vad som passar vår budget. Bra idé. Jag vill se till att vi får en pålitlig bil för våra äventyr. Absolut. Det är viktigt att ha ett fordon som kan hantera olika terräng. Jag ser fram emot vår roadtrip. Lektion 7. Sömnutmaningar. Jag vet, eller hur? Jag brukar ha svårt att somna på natten. Det låter frustrerande. Har du funderat på att prova någon avslappningsteknik? Ja. Jag har experimenterat med att läsa och meditera före sänggåendet. Det är bra strategier. De kan verkligen hjälpa till att lugna ditt sinne och förbereda dig för sömn. Exakt. Jag vill bara hitta något som fungerar konsekvent för mig. Jag förstår. Det kan ta lite tid, men det är värt ansträngningen för bättre vila. Ja, jag håller med. Jag mår så mycket bättre när jag får en god natts sömn. Definitivt. Låt oss dela tips och stödja varandra i att hitta lösningar. Jag är allt för det. Att arbeta tillsammans kan hjälpa oss båda att sova bättre. Lektion 8. Kreativt stöd. Det är inspirerande att se konstnärer över 80 år fortfarande aktivt skapa, även om de ofta gör ont när de rör sig. Absolut. Deras engagemang för konst visar deras passion och motståndskraft. Det är otroligt hur de trots sina fysiska utmaningar fortsätter att hjälpa yngre generationer. Ja, mentorskap och att dela med sig av sina erfarenheter kan ha en så positiv inverkan på blivande artister.
Jag tycker att det understryker vikten av gemenskap och stöd i konstvärlden. Definitivt. Att se deras konstverk kan motivera andra att fullfölja sina drömmar, oavsett ålder. Låt oss planera att besöka ett lokalt galleri med deras verk. Det skulle vara underbart att stötta dem. Det låter som en bra idé. Jag kan inte vänta med att uppskatta deras kreativitet och berättelser. Jag också. Det kommer att vara ett fantastiskt sätt att hedra deras bidrag till konstgemenskapen. Lektion 9. Omhuldade minnen. Hon brukade berätta för mig hur saker och ting var när hon var en liten flicka, och jag var alltid fascinerad. Det är underbart. Att höra historier från det förflutna kan ge oss sådana värdefulla insikter i historien. Ja, hon berättade för mig hur min stad såg ut förr, och det lät så annorlunda än idag. Jag älskar det. Det är häpnadsväckande hur platser utvecklas över tiden. Ofta återspeglar samhälleliga förändringar. Exakt. Hennes beskrivningar fick mig att uppskatta historien och kulturen i vårt samhälle. Att dela dessa minnen håller det förflutna vid liv för yngre generationer. Jag håller helt med. Det är viktigt att bevara dessa berättelser för framtida referens. Låt oss göra en poäng för att dokumentera berättelser som hennes. De kan inspirera andra att vårda sina rötter. Det är en fantastisk idé. Jag tror att det kommer att hjälpa oss alla genom gemensamma upplevelser. Lektion 10. Wildlife Wonders. Området är rikt på vilda djur, och bland däggdjuren finns svartbjörnar, grizzlybjörnar, älgar och mulehjortar. Det låter otroligt. Jag älskar att lära mig om olika arter och deras livsmiljöer. Ja. Vart och ett av dessa djur spelar en avgörande roll i ekosystemet. Absolut. Det är fascinerande att se hur de interagerar med sin omgivning. Jag tror att det är viktigt för oss att uppskatta och skydda dessa varelser. Jag håller helt med. Bevarandeinsatser är avgörande för att upprätthålla den biologiska mångfalden. Låt oss planera en resa till en nationalpark där vi kan observera dessa djur i deras naturliga livsmiljöer. Det låter som ett spännande äventyr. Jag kan inte vänta med att få uppleva det själv. Inte jag heller. Det ska bli fantastiskt att se dem på nära håll och lära sig mer om deras liv. Lektion 11. Tiden går fort. När man har roligt så flyger tiden bara förbi, eller hur? Absolut. Det är otroligt hur snabbt timmarna kan gå när man njuter. Ja. Det är en påminnelse om hur viktigt det är att vårda dessa glada stunder. Exakt. Tiden består av olika enheter, men meningsfulla upplevelser gör att den känns längre. Jag håller med. Dessa stunder blir ofta de minnen vi värdesätter mest. Låt oss se till att skapa fler av dessa upplevelser tillsammans. Det låter som en bra plan. Jag vill fylla vår tid med äventyr och skratt. Jag också. Livet är för kort för att inte njuta av varje ögonblick. Låt oss börja planera vår nästa roliga aktivitet direkt. Lektion 12. Budgetera för skojs skull.
Hur mycket ska vi avsätta för vår helgresa? Eftersom det bara är en helg, låt oss hålla det måttligt och budgetera klokt. Definitivt. Vi kan fortfarande ha det bra utan att spendera för mycket. Jag håller med. Allt handlar om att hitta den rätta balansen mellan kul och besparingar. Låt oss beskriva våra utgifter för boende, mat och aktiviteter. Bra idé. På så sätt kan vi se till att vi håller oss inom vår budget. Jag är exalterad över att planera denna resa. Det ska bli skönt att ha allt organiserat. Jag också. Att känna till våra gränser kommer att hjälpa oss att njuta av semestern ännu mer. Låt oss få ut det mesta av vår tid samtidigt som vi är smarta med vår ekonomi. Lektion 13. Morgonrutin. Efter frukost klär jag på mig och gör några lätta stretchövningar. Det låter som ett bra sätt att börja dagen på. Stretching kan verkligen hjälpa till att väcka kroppen. Ja. Det förbereder mig fysiskt och mentalt för vad dagen än för med sig. Jag håller helt med. En bra morgonrutin sätter en positiv ton för dagen som kommer. Exakt. Det är viktigt att få tid för oss själva, även på morgonen. Låt oss planera att stretcha lite tillsammans en morgon. Det kan bli kul. Det är en fantastisk idé. Jag vill gärna dela den upplevelsen med dig. Jag kan inte vänta. Det kommer att vara ett bra sätt att motivera varandra. Absolut. Här kommer friskare morgnar. Lektion 14. Konkurrensanalys. Vi bör också analysera våra konkurrenters strategier närmare för att förstå marknaden bättre. Ja, det är viktigt. Att veta vad de gör kan hjälpa oss att identifiera våra egna styrkor och svagheter. Exakt. Det kan ge oss insikter i effektiva taktiker som vi kanske vill ta till oss. Jag håller helt med. Dessutom hjälper det oss att ligga steget före marknadstrenderna. Låt oss samla all data vi kan hitta och bryta ner den systematiskt. Bra idé. En grundlig analys ger oss en tydligare bild av vår position. Jag är exalterad över att dyka in i denna uppgift. Det kan leda till några värdefulla upptäckter. Jag också. Det är alltid givande att lära av andra inom vårt område. Låt oss göra det till en produktiv session. Lektion 15. Budgethantering. Jag tror att vi kan klara oss inom en måttlig budget för det här projektet. Det är bra att höra. Det är viktigt att hålla sig inom våra ekonomiska ramar. Ja. Genom att vara uppmärksam på våra utgifter kan vi fördela pengar mer effektivt. Jag håller helt med. Låt oss prioritera vad som är viktigt för projektets framgång. Absolut. Vi kan alltid hitta kreativa sätt att spara pengar samtidigt som vi når våra mål. Låt oss börja utarbeta en budgetplan för att säkerställa att vi håller oss på rätt spår. Bra idé. Jag är övertygad om att vi kan få det att fungera utan att kompromissa med kvaliteten. Jag är spännande att se vad vi kan åstadkomma inom vår budget. Jag också.
Låt oss göra detta projekt till en framgång. Lektion 16. Vulkaninsikter. Hawaii har ingen vulkanisk aktivitet för tillfället, men det finns fortfarande aktiva vulkaner på 2 Hawaiiar. Åh, verkligen. Vilka öar är det? Oahu och Big Island har båda vulkaner som kan vara fascinerande att utforska. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat lära mig mer om vulkaner och deras ekosystem. Ja. De har unika landskap och rik biologisk mångfald som är värda att uppleva. Jag kan bara föreställa mig hur hisnande det måste vara att se en aktiv vulkan på nära håll. Absolut. Låt oss planera en resa för att besöka dessa öar och utforska deras naturliga underverk. Jag är med. Det kommer att bli ett äventyr för livet. Jag kan inte vänta med att börja planera vår Hawaii-semester. Lektion 17. Arbetsstationsdesign. Det är en bra idé. Att designa en personlig arbetsstation kan öka produktiviteten avsevärt. Jag håller helt med. Att ha ett utrymme som speglar din stil kan få arbetet att kännas roligare. Ja. Det kan också hjälpa dig att hålla dig organiserad och fokuserad på dina uppgifter. Exakt. Låt oss brainstorma några idéer för att skapa ett utrymme som inspirerar till kreativitet och effektivitet. Jag skulle älska det. Vi kan överväga färger, layout och till och med vilken typ av möbel vi vill ha. Ja. En bekväm stol och bra belysning är avgörande för en produktiv miljö. Låt oss se till att våra arbetsstationer inte bara är funktionella utan också trevliga att vara i. Absolut. Jag är glad över att skapa ett utrymme som motiverar oss båda. Jag också. Låt oss komma igång med det här projektet. Lektion 18. Airport Relaxation. Vi kan koppla av vid gaten innan vår flygning. Det är ett bra sätt att varva ner. Ja, och vi kanske kan ta ett mellanmål eller något för att hålla energin uppe. Det låter perfekt. Ett litet mellanmål hjälper oss att känna oss fräscha inför den kommande resan. Absolut. Flygplatser har ofta bra alternativ, så vi kan hitta något gott. Jag håller med. Dessutom ger det oss en chans att luta oss tillbaka och njuta av atmosfären. Exakt. Att se människor komma och gå kan vara ganska underhållande. Låt oss se till att hitta en bekväm plats att sitta på medan vi väntar. Bra idé. Jag vill vara avslappnad innan vi går ombord på planet. Jag kan inte vänta på vår resa. Det kommer att bli ett äventyr. Lektion 19. Hobbydelning. Jag har nyligen skaffat mig en ny hobby som är både rolig och användbar. Det låter intressant. Vad är det? Jag har börjat lära mig att laga olika maträtter, och det har varit en fantastisk upplevelse. Matlagning är en så värdefull färdighet. Du kanske kan lära mig några recept. Jag vill gärna. Det skulle vara ännu roligare att laga mat tillsammans och dela idéer. Absolut. Vi kan utforska olika rätter och lära av varandra.
Låt oss planera en matlagningskväll snart. Jag kan visa er mitt favoritrecept. Jag ser fram emot det. Matlagning kan verkligen föra människor samman. Definitivt. Det kommer att vara ett härligt sätt att tillbringa tid och njuta av god mat. Lektion 20. Husdjursvård. Ur mina fickor trampade jag av misstag på kattens svans. Och jag mår alltid dåligt när jag gör det. Nej då. Stackars katt. De kan vara så känsliga och det är lätt att av misstag skada dem. Exakt. Jag försöker vara försiktig, men ibland är det svårt att lägga märke till dem. Ja. Katter kan vara lömska små varelser. De bara älskar att gå under fötterna. Jag ser alltid till att ge honom extra kärlek efteråt för att kompensera för det. Det är sött. Att ge dem lite uppmärksamhet hjälper dem att må bättre. Säkert. Jag vill se till att han vet att han är älskad, även när olyckor händer. Det är bra att du är så omtänksam över hans känslor. Tack. Jag tycker att våra husdjur förtjänar bästa möjliga vård. Lektion 21. Hårt arbete. Jag måste arbeta hårt. Han har mycket ansvar att hantera. Ja, och han måste betala tillbaka pengarna till sin pappa, vilket ökar pressen. Det är sant. Familjeförpliktelser kan ibland vara en tung börda. Jag beundrar hur han hanterar allt. Dock, det tar mycket kraft. Absolut. Att balansera arbete och familj kan vara ganska utmanande. Jag hoppas att han hittar ett sätt att hantera det hela utan att känna sig överväldigad. Ja. Jag tror att han kommer att reda ut det. Han har bra stöd runt sig. Det är viktigt. Att ha ett stabilt stödsystem kan göra stor skillnad. Jag hejar på honom. Han förtjänar att lyckas med allt han gör. Lektion 22. Shoppingtips. Vad jag har hört är de här skorna normala i storlek, så du borde prova dem. Det låter betryggande. Det är alltid en bra idé att kontrollera passformen innan du köper. Definitivt. En bra passform kan göra stor skillnad i komfort. Jag håller med. Jag hatar när skorna känns tajta eller för lösa efter några timmars användning. Exakt. Låt oss se till att vi avsätter tillräckligt med tid för att prova saker. Bra plan. Det är värt att ta sig tid att hitta den perfekta passformen. Jag är spänd på att se hur de ser ut på dig. Jag också. Shopping kan vara en så rolig upplevelse när du hittar rätt saker. Låt oss njuta av det och göra en dag av det. Lektion 23. Sport och integritet. Det är viktigt att synas i tillståndet för kanadensisk sport sedan utredningen. Ja, det har varit många diskussioner om integritet inom friidrotten på sistone. Exakt. Canadian Center for Drug-Free Sport försöker ta itu med dessa frågor. Det är viktigt att främja rättvisa och ärlighet inom sport för att behålla sin trovärdighet. Absolut. Idrottare bör tävla på lika villkor utan några orättvisa fördelar.
Jag håller helt med. Det är viktigt för idrottskulturens hälsa som helhet. Låt oss hålla ett öga på hur dessa ansträngningar utvecklas under de kommande månaderna. Det låter bra. Jag är intresserad av att se de förändringar de genomför. Jag tror att det kommer att bli fascinerande att bevittna utvecklingen av sport i Kanada. Lektion 24. Upptäcker av sparsamhetsbutiker. Det är fantastiskt. Då borde jag besöka second-hand-butiker oftare. Absolut. Du kan hitta några otroliga skatter om du tar dig tid att leta. Jag har hört att de ofta har unika föremål som du inte kan hitta någon annanstans. Ja. Det är som en skattjakt varje gång du går in. Jag älskar tanken på att hitta vintagekläder eller enastående heminredning. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att spara pengar samtidigt som det är miljövänligt. Låt oss planera en utflykt till en sparsamhetsbutik snart. Jag vill gärna utforska med dig. Det låter som en rolig dag. Jag kan inte vänta med att se vad vi avslöjar. Inte jag heller. Det blir ett äventyr fyllt av överraskningar. Lektion 25. Tillbehör för husdjur. När du handlar husdjur måste du överväga godsaker att ge din hund och borstar för att sköta honom. Det stämmer. Det är viktigt att hålla våra husdjur välmatade och välskötta. Ja. För katter har de också mat som tillgodoser deras specifika kostbehov. Exakt. Varje husdjur har olika krav och vi måste uppfylla dem. Det är viktigt att välja högkvalitativa produkter för deras hälsa och lycka. Absolut. Bra kost och skötsel kan förbättra deras livskvalitet avsevärt. Låt oss göra en lista över allt vi behöver för våra lurviga vänner i helgen. Bra idé. Jag vill se till att vi har allt täckt. Jag är glad att få hjälpa till att ta hand om våra husdjur. Lektion 26. Fitnesssamtal. Hej! Är du också intresserad av fitness? Ja, jag vill vara frisk och vara aktiv. Hur är det med dig? Absolut. Jag har försökt att införliva mer träning i min rutin. Det är fantastiskt. Regelbundna träningspass kan verkligen öka dina energinivåer. Definitivt. Jag mår så mycket bättre när jag håller mig aktiv och äter bra. Jag håller helt med. Allt handlar om att hitta en balans som fungerar för dig. Låt oss motivera varandra att hålla fast vid våra träningsmål. Jag skulle älska det. Att ha en träningspartner gör det roligare. Jag kan inte vänta med att börja vår träningsresa tillsammans. Lektion 27. Strömåterställning. Ögonblick. Okej, ta dig tid. Strömmen ska vara på igen nu. Det är en lättnad. Jag började bli lite orolig över avbrottet. Jag förstår fullständigt. Det är aldrig kul när lamporna slocknar oväntat. Ja. Det får dig att uppskatta hur mycket vi förlitar oss på el för allt.
Absolut. Låt oss hoppas att det håller i sig denna gång. Håller med. Jag är glad att vi har sätt att underhålla oss medan vi väntar. Ja. Brädspel eller läsning kan vara en bra distraktion under avbrott. Definitivt. Låt oss göra det bästa av det tills allt är tillbaka till det normala. Jag ser fram emot att njuta av den här tiden tillsammans. Lektion 28. Historiska ledare. Ledare som Susan B. Anthony och Elizabeth Cady Stanton uppmärksammade kvinnors rättigheter och övertalade många att gå med i saken. Det är fascinerande. Deras ansträngningar var avgörande i kampen för jämställdhet, och deras röster resonerar än idag. Absolut. Deras beslutsamhet och passion bidrog till att sätta igång en rörelse som förändrade historiens gång. Ja. Det är inspirerande att tänka på hur de mötte så mycket motstånd, men ändå fortsatte att driva på förändring. Exakt. Deras mod påminner oss om att förespråka rättvisa ofta möts av utmaningar, men att uthållighet är nyckeln. Jag håller helt med. Det är viktigt att hedra deras arv genom att fortsätta kämpa för jämställdhet på alla områden i livet. Låt oss utforska mer om deras bidrag och hur de påverkade framtida generationer. Det låter som en bra plan. Jag är sugen på att lära mig mer om deras inverkan på samhället. Jag också. Det är viktigt att förstå vår historia för att uppskatta de framsteg vi har gjort. Lektion 29. Litterära insikter. Det verkar som att västerlänningar som är en del av den litterära kulturen inte uppmuntrar eller förstår den vetenskapliga revolutionen som ett resultat av olika historiska faktorer. Det är ett intressant perspektiv. Litterära kretsar prioriterar ofta berättelse och känslor framför empiri. Exakt. Detta kan skapa en koppling mellan vetenskapliga framsteg och litterär uppskattning. Ja, och det är fascinerande hur olika kulturer kan tolka framsteg på så olika sätt. Jag håller med. Att förstå denna dynamik kan hjälpa oss att uppskatta det bredare sammanhanget av intellektuella rörelser. Låt oss fördjupa oss i hur litteratur och vetenskap påverkar varandra över tid. Det låter som en fantastisk idé. Att undersöka deras förhållande kan avslöja så mycket om kulturell evolution. Jag ser fram emot att utforska denna fascinerande korsning. Jag också. Det kommer att bli en upplysande diskussion. Lektion 30. Hälsoproblem. Vissa människor röker fortfarande i sina hus och deras barn andas in röken, vilket är ganska alarmerande. Ja, det är otroligt oroande. Passiv rökning kan ha allvarliga hälsokonsekvenser för barn. Absolut. Det är viktigt för föräldrar att vara medvetna om farorna med rökning runt sina barn. Jag håller helt med. Medvetenhetskampanjer kan hjälpa familjer att utbilda om dessa risker. Exakt. Att skapa rökfria miljöer är avgörande för kommande generationers hälsa. Låt oss diskutera sätt att främja hälsosammare levnadsvillkor i vårt samhälle. Det låter som en bra plan. Det är viktigt att förespråka för våra barns välmående.
Jag är glad att få bidra till detta viktiga samtal. Jag också. Tillsammans kan vi göra skillnad.